Tack. Och på anförandet har repliker begärts av Stefan Löfven, Socialdemokraterna, Ulf Kristersson, Moderaterna, Jimmy Åkesson, Sverigedemokraterna, Annie Lööf, Centerpartiet, Jonas Sjöstedt, Vänsterpartiet och Jan Björklund, Liberalerna. Ordet går först då till Stefan Löfven. Varsågod. Tack, fru talman. Jag brukar inte begära replik på Miljöpartiets språkrör, men nu är det Gustav Fridolins sista partiledardebatt och då vill jag passa på att tacka. Du har definitivt gjort stort avtryck. Vi toppar nu igen Sverige, återigen den internationella miljö- och klimatrankingen. Vi ska bli världens första fossilfria välfärdsland. Och att vi har nått de framgångarna har du och Miljöpartiet stor del i. Jag vill också tacka för dina insatser som utbildningsminister. Det är utan tvekan så att inte minst skolkommissionens arbete har lagt en bra grund för ett brett förankrad skolpolitik. Vi ser att skolresultaten börjar vända. Vi ser att vi har fler anställda i skolan och vi ska bära vidare ditt arbete för en jämlik skola. Jag vill tacka dig med böcker som jag vill att du ska läsa tillsammans med dina barn. Och det är också samtidigt ett tack för de insatser som du har gjort för satsning på läsning för just barn. Tack för det du har gjort, Gustav Fridolin. Tack. Moderaterna, varsågod. Fru talman, jag hade nog kunnat begära replik. Men jag tycker ändå att dagen passar bättre för ett medskick än för en replik. Vi tycker ju olika i väldigt många frågor. Men jag vill ändå idag passa på att säga det jag sagt någon gång förut. Att jag uppskattar genuint att ni är mycket längre än de allra flesta av oss. Har satt fokus på miljö- och klimatfrågor. Att vi ofta landar på olika slutsatser i praktisk politik. Men att engagemanget, det tar ingen miste på. Det gör inte heller jag. Att ni också ibland förstår den liberala marknadsekonomin och innovativa företagsamhetens betydelse för en framgångsrik miljöpolitik sätter jag stort värde på. Jag ser de här rätt ofta. Här finns förbättringspotential, men ni har det i er. Utveckla det ännu mer. Och så upplever jag till sist ett växande intresse för Moderaternas liberala och konservativa idétraditioner i så många olika partier. Och därför vill jag be att få skicka med dig en bok. Det är Lars Tobissons utmärkta biografi över min egen politiska förebild, Gösta Bohman. Man behöver inte dela alla hans uppfattningar heller för att ha stor behållning av boken. Tack. Tack. Ordet för replik går nu till Jimmy Åkesson. Varsågod. Jimmy Åkesson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Gustav Fridolin. Jag minns när vi var helt nya här i riksdagen. Och det rasade en ibland ganska överdriven medial debatt kring det faktum att vi hade kommit in som nya i riksdagen. Och det var något parti som vägrade dela kopiator och hiss med oss, betraktade oss som ett arbetsmiljöproblem. Och därför fick vi eller de, jag minns inte, byta lokaler, sades det. Jag vet inte ens om det där är sant. Men det var ganska hetsk stämning och väldigt polariserat. Gustav Fridolin, som är på många sätt min raka motsats, var den enda, vad jag kan minnas, som faktiskt kom upp på vårt kansli och sa hej och hälsade oss välkomna. Och det minnet jag vill ta med mig av Gustav Fridolin, inte hans insatser i regeringen, för de kan vi lämna därhen, men att han alltid har varit en reko och hederlig och trevlig person. Jag går över tiden här, men jag tänkte inte ta någon mer replik, så jag tänkte säga så här. Jag har inte med mig någon present. Jag har fått lära mig att rekvisita är förbjudet i kammaren. Jag vågade inte ta med mig något. Däremot så minns jag när Gustav Fridolin under ett besök för mig i Vittsjö bjöd mig in mig på pizza i Vittsjö. Tyvärr hade jag inte tid att komma då. Men Vittsjö och Sölvesborg är ju ganska nära. Så att när Gustav Fridolin är i Vittsjö så får han jättegärna höra av sig, komma till Sölvesborg. För där har de betydligt bättre pizza än vad de har någon annanstans. Så ska jag bjuda Gustav Fridolin på det. Det blir min present till Gustav Fridolin. Tack för att Gustav är Gustav. Tack för det. Och här hade vi överseende med tidsutdräkten. Gustav Fridolin, varsågod.
Och då går ordet till så kallad replik till Annie Lööf, Centerpartiet. Varsågod. Min absolut första partidebatt var faktiskt mot Gustav Fridolin. Då var vi i gymnasieåldern och det var på min gymnasieskola hemma i Värnamo. Och sedan dess har det blivit ganska många debatter mellan mig och Gustav. Jag har alltid uppskattat diskussionerna, debatterna. Jag har alltid uppskattat Gustavs ärliga och uppriktiga engagemang. Och för många så är det ju skolan som är just väldigt förknippat med Gustav Fridolin. Jag skulle till det vilja lägga till hans internationella engagemang, engagemanget för solidaritet, medmänsklighet, humanism och mot främlingsfientlighet. När Fridolin nu ska lämna språkrörsrollen så har ju han själv flaggat för att han längtar för att undervisa igen. Och oavsett vad Gustav tar sig för så har Centerpartiet velat ge dig en gåva i utbildningens tecken. Vi har i Fridolins namn skänkt en gåva till Plan Sverige för att fler flickor ska få gå i skolan och lära sig. Idag är det 130 miljoner flickor runt om i världen som inte går i skolan, och det måste vi tillsammans ändra på. Jag vill tacka för gott motstånd. Jag vill tacka för gott samarbete och gott samtal genom åren, Gustav Fridolin. Stort tack och lycka till. Tack för det. Gustav Fridolin, och då härnäst Jonas Sjöstedt, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill tacka dig, Gustav. Jag vill tacka dig för allt arbete, för allt engagemang, för allt tufft du har gått igenom. Vi har varit oeniga många gånger, förstås, vi är från olika partier. Men jag har aldrig tvekat på din övertygelse för klimatet. Den stora framtidsfrågan, för människor på flykt eller för den svenska skolan. Ditt uppsåt har alltid varit gott och du har arbetat hårt. Och för det vill jag tacka dig. Jag tror inte heller att det är sista gången vi hör av dig i den politiska debatten. På något sätt lär du dyka upp även i framtiden. Jag tycker att det är dags för läslov nu. Det är dags att få tid att läsa det som man själv vill läsa. Det som man tycker är fint och det som man aldrig hann med när man var partiledare. Och därför vill jag ge dig en bok som jag själv läste under julledigheten och som jag tyckte väldigt mycket om. Och den utspelar sig långt ifrån regeringskansliet. Den är också långt ifrån Vittsjö. Det är en av de bästa deckarna som har skrivits senaste året. Utspelar sig i gränstrakterna mellan Norrbotten och Västerbotten. Mer åt mina hemtrakter. Den heter Silvervägen. Och jag hoppas att en morgon vaknar du och vet inte riktigt vad du ska göra den här dagen. Och så kommer du ihåg den här boken. Och så lägger du på soffan och undrar det. Jag tror att det var ett tag sedan. Allt gott till dig, Gustav. Tack för det. Gustav, ordet till den sista som begärt replik, så kallad replik. Jan Björklund, Liberalerna, varsågod. Tack, fru talman. Jag funderade just på hur man väger av det där, för en avtackning så här av ändå ganska lång karriär blir märklig vid din ålder, så att säga, att det låter som att man ska gå i pension. Jag satt också och funderade på det där. Nu har ju ni regler i era stadgar om det att man får vara partiledare en viss tid, och det är orsaken till att du, för mig har den typen av regler alltid framstått som främmande faktiskt. Nej, när det gäller, så vi har ju haft många debatter genom åren, och ditt engagemang för miljö och internationella frågor, det är ju allmänt omvittnat här. Jag vill väl också framhålla ditt engagemang naturligtvis, vi har mötts mycket kring utbildningsfrågor. Vi har ofta landat på olika linjer, haft olika synsätt, men jag har aldrig betvivlat ditt engagemang för att barn och ungdomar ska lära sig så mycket kunskaper som möjligt och få en bra framtid, och det är det skolan ytterst handlar om. Så att jag vill tacka för allt det samarbete eller debatter och annat vi har haft och mötts i de här sammanhangen genom åren också kring utbildningsfrågorna. Ditt internationella engagemang, Läkare utan gränser, får en slant från Liberalerna här, som är, tror jag, passar väl i linje med det du är allra mest engagerad för. Tack ska du ha. Tack för det. Gustav Fridolin, varsågod.